snälla. Ge mig väskan då nu. Jag heter Bosse. Va? Bosse Nilsson heter jag. Men det var ju Ronny som jag skulle ta väskan av. Så jag ska hämta väskan av Ronny. Ronny han är hemma och vabbar. Hans grabb har fått vattkoppor. Så att jag är vikarie idag. Är du ny på jobbet eller? Jag är på arbetsprövning. Stefan, vi kör börja ta in massa arbetslösa från Arbetsförmedlingen nu och får stödbidrag och skit. Vänta, får Stefanovic pengar från staten för att du är hans torped? Ja, precis. Är det verkligen schysst då att de gör så? Jag slipper hydra mig A-kassan och grejer. Och så får jag erfarenhet och en ingång i branschen. Och jag tänkte att det här kunde vara jättesvårt att få jobb. Det här kunde varit ett bra jobb för mig att ha på min CV. Jo, det är rätt. Det är en tuff arbetsmarknad här. Är det bra kanske att vicka? Kanske hade varit något för mig. Ja, nej. Det vill jag inte påstå. Ja, du vet, jag har försökt få en heltidstjänst i några år här, men firman, de tjänar till och med på att inte anställa mig. Ibland går det för fan flera veckor utan att de ringer, vet du. Åh, fy fan. Ja, det är inte så jävla kul. Man har ju fan räkningar och två ungar där hemma också. Det är fan inte billigt alltså. Jag menar, hade de sagt det här? Att jag skulle hålla på och juxa runt med bilen och att du skulle komma in här och nu ska du skjuta mig också. Jag vet inte fan om jag hade tackat ja till det här ens alltså. Fast, alltså det var ju faktiskt Ronny som jag skulle wasta. Ja, han är som sagt med sjukt barn. Ja, men då kan vi väl göra så att jag tar väskan och så skjuter jag dig i benet istället. Tror du om det? Ja, det vore ju fantastiskt om ni gick och lösa det såklart. Ja. Fan, vad schysst. Tack. Ja. Du, skulle det vara okej om jag använder dig som referens när jag gör mitt CV? Vad för referens? Ja, absolut. Jag skötte det jättebra. Ner på knä! Men vad är fan? Ner på knä! Vad gör du? Aj, som fan, ditt lilla svin! Aj! Hopp. Då är vi jävligt lugnt. Elin, vi avfyrar inte vapen utan ett kommando. Hur många gånger ska jag behöva säga det? Jag får väl säga. Alltså, vilka är ni? Är du polis eller vad fan? Ja. Eller alltså, jag är på praktik. Pluggar till polis. Det är årsklass 6, gripfallsskolan. De är på prao. Får jag väskan så vi kommer härifrån. Men, hallå! Vad sa jag alldeles nyss? Går du på CSN då eller? Ja, visst. Vad fan? Studieskulder upp över armen. Fan. Får inte jobb efter det här så sitter jag i skiten fan. Vi sa precis det här innan du kom att det är en jävla tuff arbetsmarknad. Alltså det finns ju för fan inga jobb. Nu räcker det! Lägg ner vapnen allihop! Det här ska jag ta med er fröken och vi ska se hur kul det blir när det kommer till utvecklingssamtalen i höst. Du får en väska nu så vi kommer härifrån. Vad fan är militären? Vänd om, vi är allt under kontroll. Ta väskan. Det får bli A-kassa för mig.
Du, hemtjänsten. Mm. Är det svårt att få jobb där? Ja, alltså det finns ju nästan inga platser kvar nu längre när folk måste jobba till de är 80. De flesta hinner ju jobba ihjäl sig innan de blir så gamla så att de behöver vård. Men Einar här, han kämpar på. Ja, nästa år, då blir det pension. Skönt va? Vad sa du? Helt jävla otroligt att det ska vara så svårt att få en vanlig... Heltidstjänst. Vad sa du för något? En heltidstjänst. En heltidstjänst? En heltidstjänst. En heltidstjänst? Slet de sönder det sista riktiga anställningsavtalet. Och det, mina barn, det var sagan om heltidstjänsten. Wow! Nu är det dags att gå och lägga sig. Men mamma... Jo. Inte redan! Så. När jag blir stor vill jag ha en enhörning och en heltidstjänst. Men du fattar väl att det inte finns heltidstjänster på riktigt, min dummer. God natt, mormor! God natt, mina barn. Dröm sött.